Uppgift 9 eller 11 eller 10, det beror på vilken matte som du läser. Kostnaden i kronor för körkortsundervisningen och x... Va? Kostnaden i kronor för körkortsundervisningen och x körlektioner. Aha, hos en trafikskola beräknas med formen. Ska vi titta här. I är lika med 3400. Är därmed 350x. Vid vilken, vilken blir kostnaden för Mary om han är han, hon tar 18 körlektioner? Okej. Okay. Så har vi y är lika med 3400 18 körlektioner. 18. Så har vi kanske använda min miniräknare här då. Bättre. 3400 addera med 350 gånger 18. Så det är 9700 kronor. Ja, kanske ni vill se det också. 3400 addera med 350 gånger 18. Så 9700 kronor. Det här är A. B nu då. För Tobias blev kostnaden 11000. Alltså I är lika med 11800 kronor. Hur många körlektioner tog han? Så har vi 11800 är lika med 3400 addera med 350x. Om vi subtraherar både led med 3400. Nej, subtraherar inte, dividera. 3400. Så får vi 350x. Är lika med 118. Ja, vi kan ta 0, 0, 4. Och sen 8. 8400. Om vi dividerar båda led kanske med, ja, om vi dividerar båda led med 10 först, så har jag 840 är lika med 35x. Mm. Utan mina räknare kanske ni kan använda 5 först. Så har vi 7x. Vad blir det här då? 1 och sen 3. 36. Och 40. 168. Dividerar med 7. Dividerar med 7. Jag vet inte om jag klarar det. 2. 14 är det 28. Och det är 4 då. 24 gånger. 24 körlektioner. Har ni miniräknare? Det får ni direkt. 8400 är lika med 350x. Det vill säga 350 om ni vill. Direkt är det. Det är okej. Okay. Inga problem. Men jag vill bara visa till er att ni behöver inte ha miniräknare hela tiden. 8400 dividerat med 350 är lika med 24 som vi har fått.